Så, hej allesammans. Håkan heter jag och jag kommer från ett utbildningsföretag som heter To The Point. Roligt att höra så många bra frågor. Jag känner att jag verkligen hoppat rakt in i lejonkulan här. Och då tycker jag väl att jag ändå håller på med IP i någon form i 15-20 år. Min adress kommer också upp på slutet sen när ni kan mejla mig. Så ni får gärna mejla även efter. Eller hugg mig på fikarasten. Och annars så kommer han väl också, jag tyckte Gabriel var fantastiskt duktig på att svara på frågor. Och jag är lite annars glatt på publiken också, så vi får en liten skön debatt. Så, en del av det jag säger kommer ni känna igen från Gabriels presentation. Så det blir väl ännu mer skotskt det här då. Så att säga, referera till det vad någon annan också har sagt, så att det blir riktigt bra repetitivt. Hur många här har kört Wireshark någon gång? Ja, jag misstänkte väl er. Vad bra. Då kan ni somna. För det här kommer hända lite grann om Wireshark. To the point. Vår idé var ju att starta ett litet utbildningsföretag som jobbade med korta endagarskurser. Nu ska jag bara prata en halvtimme, så tänkte jag tänker bara prata om ett enda paket infångat med Wireshark. Det blir lite så här skönt, nördigt, oläsligt. Ni kommer inte se vad jag pratar om. Jag pratar otydligt och ni kommer dessutom inte höra vad jag säger. Försök att lyssna i alla fall. Och så kan ni ta del av materialet sen efteråt också. Och som sagt, ställ gärna frågor. Varför jag säger att det är lite svårt att se? Ja, men det blir ju så här med en analysator. Den visar ju väldigt mycket då. Wireshark är alltså en programvara. Den är fri, finns till alla operativsystem skulle jag säga. Och funkar väldigt bra bara att ladda ner och rulla igång. Och den är väldigt duktig på att analysera väldigt, väldigt, väldigt många protokoll. Bland annat IPv6. Så drar man igång Wireshark så här så ser man då att det bara rasar in en massa IPv6-paket. Om man har slagit på några noder så att de har IPv6. Och ganska många noder tycker att de har IPv6 även om ni inte tycker det. Alltså de drar igång IPv6 själv. Och sen är det egentligen bara att filtrera på IPv6 så får man ut en massa intressant information. För som sagt, jag jobbar som nätverkskonsult på dagarna när jag inte utbildar. Och jag ser rätt ofta att företagen har IPv6 i sitt nät. Och man kanske inte ens tänkt på det. De kör en 2008-server, de kör Windows 7 och de tar för givet att det funkar med IPv4. Och så visar det sig faktiskt att nej, de här datorerna de pratar faktiskt IPv6 med varandra. Oj då, det hade vi ingen aning om. Det steget tror jag att vi börjar komma förbi nu då. Och man brukar också säga rätt ofta att Microsofts operativsystem är mer eller mindre IPv6-aggressiva. Så det här blir ju lite intressant nu när vi pratar två protokoll. Hur ska vi hantera det? Det är en situation som är lite ny. Vi har ju pratat flera protokoll tidigare, men på nätnivå i sån här stor skala så är det lite nytt. Så hur ska man hantera det? Ja, då har man valt i princip att låta de här applikationerna vara aggressiva och prova med IPv6 först. Det kan man också då se med Wireshark, men den här programmen försöker prata IPv6, men den får inte prata IPv6 med servern. Och det är därför det drar 10-15 sekunder innan det kommer igång. Jaha, okej, det är så. Vad ska vi göra åt det då? Det mest konkreta när man slår på IPv6 och börjar använda det är de här att adresserna blir ju så förbaskat långa. Det är en skillnad med IPv6. Samtidigt skulle jag säga att det här behöver inte alls vara något problem. Använder vi manuellt konfigurerade IPv6-adresser och använder vi DHCP så kan vi jobba ungefär som i IPv4. Alltså adresserna, det här med 8 stycken grupper hexadecimalt, det blir ju minnestekniskt ganska jobbigt att säga sådär att Håkan kan du pinga och så får man nästan liksom ta andan och så får man börja köra en riktigt lång adress. Behöver ju inte bli så med IPv6 faktiskt. Nu har inte jag, det här exemplet är hyfsat långt, men det där börjar ju nästan gå att säga i alla fall. Och vi kan använda, om vi använder de första tre grupperna kommer från operatören och sen så har vi vår fjärde som är vårt nät.
Och sen så är det kolon, kolon, och sen så kommer den host det. Så är ju faktiskt inte IPv6 speciellt svårarbetat. Vi kommer också se om man drar igång multicast då, på sådana här tekniska diskussioner om solicited node och multicast och lite så. Det är ett utmärkt skäl att slå igång. Börja med lite IPv6, dra igång Wireshark och så titta lite hur ser det här egentligen ut. För multicast har vi ju snackat om sedan Dackefejden. Det ingick liksom nästan i grundutbildningen, så där, men sen har vi inte sett det så mycket. Men nu sitter vi i en situation där broadcast är borta och vi har bara multicast. Ja, så där blir det. Ja. Det här är paketet jag kommer att prata om. Men jag kommer ta lite mer i detalj då. Om vi spelar in ett enstaka litet paket så börjar det innehålla ganska mycket. Det här är en router advertisement. Så då har vi repeterat det redan då. Så om vi tittar på det lite mer noga, bit för bit då. Det vi ser, det är ju de här nivåerna. Först har vi Ethernet-nivån, IP-nivån och sen så har vi det som ligger ovanpå nivå 4 och kanske någonting mer. I det här fallet, ett router advertisement bygger på ICMP version 6. ICMP har ni kanske hört talas om, Internet Control Message Protocol. Det fanns ju i version 4. Det är lite utbyggt och omstökat i version 6 för att kunna hantera lite nya funktioner, typ Neighbor Discovery och så. Men ganska likt, man känner igen ganska mycket. Här ser vi en multicast på Ethernet-nivå. Vi har alltså tagit IPv6-adressen, sen tar vi de sista 4 byten och sen så ställer vi 3333 innan. Det är ett sätt att göra multicast då, som sagt, vi har ju varit multicast har ju funnits även i Ethernet väldigt länge. Och genom att ställa 33, det egentligen räcker med den första lilla siffran där, 33. Så talar vi om för Ethernet-kortet. Det här ska du ta och lyssna på i alla fall och skicka det vidare. Sen ser vi ju här också, det här nämnde Gabriel också. Vi använder de här multicast-adresserna. Här är en link local multicast-adress. Ni ser att det står lite saker dubbelt här. Ja, det kanske tillhör en liten barnsjukdom då i Wireshark. Wireshark är väldigt duktig att tala om allting kring IPv6. 2, gärna 3 gånger i lite hexadecimalt format, decimalt och gärna lite förklarat också. Och kanske dessutom som flaggor eller någonting. Så man får det ordentligt repeterat. Det här pratade Gabriel om också. Det här är ju, vi har ju skippat ARP. Och det kan man tycka att det verkar inte vara så speciellt problematiskt. Men det finns en del, jag har känt också när man labbar och pratar med andra IPv6-människor som gör saker. Så vi är lite fast i ARP ändå när vi diskuterar om det är någonting med ARP-cachen som är fel och så vidare. Det måste vi glömma och det kommer en liten bild på det också lite senare. Och börja jobba här med Neighbor Discovery eller NDA-algoritmerna istället. I princip är det ju ganska lätt. Alltså vi skickar ut en fråga, vi letar efter någonting och så är det någon som svarar. Och man får dessutom svara utan att någon har frågat, det vill säga man får göra en annonsering om man vill. Det funkar också. En router får säga att den finns och man får också fråga efter en router och routern får svara på frågan. Inte så komplicerat. Vi har det här med multicast då. Det man ser mest är det här med antingen link local, det vill säga jag frågar till alla som delar en länk med mig, eller så kan jag ut och fråga site local. Och det ger ju lite nya möjligheter, till exempel kanske leta efter en DNS-server. Börja lokalt och sen så gå ut och fråga flera nätverk. För att få det här att funka fick man ju utöka ICMP lite grann.
Route solicitation och route advertisement fanns eller finns i IPv4 också. Där ska jag säga att det inte används så här jättemycket. Vi använder väldigt mycket DHCP där istället. Här är två tillägg, solicitation och neighbor advertisement. Och det kan vi, om man ska ta en light-kurs så ska jag säga att ja, det är ungefär som ARP. Det är inget speciellt kruxigt så. Vi jobbar också lite annorlunda i exempel vad det gäller det här med MTU. Förut så skickade vi bara tillbaka om vi behövde skicka paketet vidare och länken var för liten. Vi fick inte plats med paketet och vi inte fick fragmentera. Så fick vi i princip säga det till avsändaren att du, jag kunde inte skicka det här vidare och du sa att jag inte fick fragmentera. Nu kan vi skicka med MTU-värdet också så att vi kan också svara att ja, jag ville skicka det vidare men MTU för nästa länk var så här. MTU är alltså hur stora paket, maximum transmission unit, hur stora paket man får skicka. Det kan ju inte avsändaren alltid veta, den kan gissa men den kan ju inte vara säker på vad som händer längre fram i nätet. Så det är en liten snygg funktion. När vi tittar sen på IP-headern så är inte den, den ligger faktiskt bättre och enklare än i version 4. Först är det att vi har version 6 och sen så har vi lite grann traffic class och flow label, en möjlighet att lägga på lite prioritet på paketet eller i alla fall säger du hur det här borde prioriteras. En möjlighet att sätta på en liten klisterlapp om jag har en session eller en flow, ett flöde från mellan två hostar, så ska jag kunna sätta en liten etikett på det här och göra något med det. Det är väl ungefär där man är än så länge. Vi vet inte riktigt vad vi ska göra, men det verkar fiffigt att kunna sätta på en liten etikett eller en liten klisterlapp så. Det här är samma sak som IPv4. Vi har bara bytt namn på det i princip. Då. Hur mycket last skickar vi? Hop limit fanns också, men den hade det här hemska namnet Time to Live. Eftersom vi inte pratade tider egentligen längre. Marknaden för routrar som tar mer än en sekund på sig att skicka ett paket vidare är begränsad idag. Så här heter det hop limit då. Lägg märke till att man inte utökat de här heller. Alltså, hur stort paketet får vara, hop limit, hur många router man kan hoppa via. Det gjorde man ingenting åt när man ändå hade chansen, men vi tror nog att 255 router hopp är ganska långt därifrån. Internet kan bli ganska stort innan dess. Det kanske blir nästa, om 20 år har vi en ny konferens där vi sitter och vojar oss över att någon av de här har tagit slut också. Vad ska vi göra nu? Det är fortfarande inte större paket än 65536, men det finns tillägg om man vill hantera det också. Vi är ju ganska långt ifrån det. Och sen så kommer själva adresserna och de blir ju, ja, kan bli lite långa. Headen blir ju på det här sättet alltid 40 byte. Den får en fast storlek, det blir lite lättare att hantera. Vill vi lägga till extra funktioner så gör vi det som extension headers lite senare. Då kommer det som en kedja av headers. Vi har ju, det blir ju lite enklare, den här headen blir ju lite enklare om man har tagit bort en del grejer som inte används, det här med checksumma till exempel. Det är väl ingen jättegrej tycker jag sådär, men visst, det är förändringar är definitivt. Och så kommer ett router advertisement sen då. Och som sagt, det är ju här det börjar bli riktigt kul då, tycker jag med varje sak när man ska gå in och grotta lite och se vad är det egentligen som händer. Hur funkar det där? För jag tror det är nog flera andra som har delat samma öde. Det började när man läste böcker och kanske någon RFC om IPv6. Och så. Jag kommer ihåg Olle berätta någon gång när han satt på något seminarium för 15 år sedan. Och så till slut tyckte vi pinga två IPv6-noder. Så kände vi att ja, vi kan gå hem och känna oss glada och nöjda. Idag finns ju allt där det funkar. Och det är lite annorlunda. Så det är kul med Wireshark. Stoppa in det och så kan man se lite grann vad som händer. Ett router advertisement. Routern skickar ut nu då och säger till exempel det här med hop limit, det som vi då skulle kalla time to live eller TTL. Det kan routern alltså tala om för alla noder att ställ er till 64 när ni skickar ut paket, tycker jag i alla fall i min egenskap av router. De här
flaggorna, M och O-flaggan, det finns en som heter R också som brukar prata om rätt ofta, går med från routern ut till den som har frågat dem. Det var precis det här som Gabriel pratade om, då, hur man kan hantera DHCP med hjälp av router advertisement. Det vill säga, använd gärna stateless auto configuration, men du kan gå ut och fråga efter lite mer saker via DHCP om du är sugen på det. Home agent, det har ju med mobile IP. Jag instämmer lite grann med Gabriel. Jag vet inte om vi kommer få se så mycket mobile IP. Det verkar bli svårt, känner när man sitter och läser det. Herregud, det här blir komplicerat. Men det kanske är en bra idé i alla fall. Jag vet inte. Router preference, den är lite kul. Man skickar alltså med i router advertisement och säger att ja, det här är, jag är en medelbra router. Man kan också säga att jag är en jättebra router, jag har hög preference eller jag har låg preference. Och det betyder ju faktiskt att vi kan hantera det här med flera default gateways eller flera default routrar på ett lite annorlunda sätt. Den är lite intressant. Så det ligger med, det är lite nytt. Vi skickar med en tid. Hur länge ska du lita på mig i sekunder? Hur länge ska du kunna ha mig som default router? Vi skickar också ut lite algoritmer som har med Neighbor Discovery-funktionen att göra. I millisekunder så talar vi om så att säga, hur länge ska vi lita på att en sak är nåbar respektive onåbar. När jag har tittat så har det nästan alltid varit satt till noll. Men okej, det är lite intressant ändå. Routerna får alltså en möjlighet att tala om för noderna på den här länknivån. Hur bör de sätta sina parametrar. Här har nog blivit lite mäckigt. Det har nog försvunnit lite för att det blev en Mac. Här står ju själva... Ja, vad tusan står det? det står faktiskt där. Source Link Layer Address. Här kommer alltså routerns MAC-adress som option. För det var något som jag tyckte var lite mystiskt från början, när man tar bort ARP. Hur ska det funka då? Men för vi behöver ju på något sätt ta reda på MAC-adresserna till för att kunna slänga på Ethernet-headrar. Jo, det är just den här funktionen. Routrarna talar om som option, den står här länge fast väldigt liten font eller klippt. Där står routerns MAC-adress. Och på samma sätt när man gör en router solicitation, det vill säga man frågar efter en router, så lägger man också med som option. Jag letar efter en router i det här nätet och så lägger man med som option. Det här är min MAC-adress. Inte helt olikt i ARP. Här kommer en option. Vi talar om maximum transmission unit. Vad ska du använda? Hur stora ska paketen vara här? Skickas ut av routern. 1500. Här kommer sedan själva prefixet. Där längst ner står prefixet. Och det här är ju faktiskt inte en ny idé med IPv6 heller. Vi hade den ju i novellnäten innan, att man slår ihop MAC-adressen som nu är utökad till en EUI64-adress. Men ändå, du slår ihop ditt link-ID med något som routern talar om, det vill säga vad nätet heter. Så den går ut här. Och så kommer lite andra parametrar också kring det här. Får man, eller är det en bra idé att använda det här med stateless auto configuration? Vad tycker routern om det? Livstid höll jag på att säga, men det låter lite dumt. Hur länge ska du kunna lita på det här? Och om du jobbar med DHCP... Så har man en liten kortare tid. Vi har ju det här med att efter halva leasetiden så ska man försöka få en ny. Får du fortsätta i alla fall? Det blir ju kladdigt, eller det blir mycket information när man tittar på saker i
i Wireshark. Det blir så. Den talar om väldigt noga vad alla flaggor och allt betyder. Men egentligen som sagt, det är inte speciellt komplicerat. Det är, routern talar om vad prefixet heter, det vill säga första delen av adressen. Talar om hur många, eller föreslår i alla fall, så att säga, vad vi ha, vad ska vi ha för hopplimit. MTU. Och hur länge ska jag lita på det här? Och sen fanns det som sagt, det fanns lite mer grejer som hade med Neighbor Discovery att göra. Och det här är en liten kul funktion där också, den här möjligheten med preference, router preference. För jag skulle säga, idag börjar näten bli ganska krångliga. Och vi hamnar ofta i sådana här situationer att det finns flera routrar. Och vilken ska man egentligen då börja välja? Jag vet att när vi körde någon IPv6-labb så hamnade vi också där att jag hade en brandvägg som var väldigt elakt satt. Som går ut och säger att jag är en router, alltså gör en router advertisement. Och då tycker nog när det var en ny och fin router, den tar jag. Och så går alla paket fullständigt vilse rakt in i en brandvägg som inte släpper någonting vidare. Så min gissning, jag skulle tro att det kanske vet någon annan vet bättre. Vi kommer nog få någonting som borde bli motsvarande RA-snooping. Så möjligheten att stänga av router advertisement i näten. Men vi har i alla fall möjlighet att säga hur bra den här routern är. Vilken prioritet ska du sätta på den? Ja, där är det någon som kan svara på det. RA Guard. Okej. Okay. Finns den i switchar idag också? Ja, snart är en switch nära dig i alla fall. Men, Något som jag själv känner, ja, som sagt, ursäkta formatet, men det har med det här med Mac och Windows att göra. Lite kladdigt. Något som jag själv känner har varit lite intressant när man sitter med IPv6 och börjar labba runt lite, det är, blir det här verkligen så mycket lättare? Det kan man klart diskutera. Drar man igång det här netch-kommandot och tittar på hur många neighbors man har, så säger man snälla ARP, kom tillbaka, allt är förlåtet. Det bara rasar upp interface, eller rasar upp adresser som den stackars datorn ska hålla reda på. Så tycker man, ja, om jag ska ställa om det här, hur ska jag göra då? Det blir spännande. Samma sätt ska vi också säga, om man mäckar lite grann kring det här, det som Gabriel också pratade om, det här med olika adresser. Om man vill ha lite, man vill påverka, ska använda temporär eller ska använda EUI64-adresser och sådär. Ja, då får man mäcka rätt mycket med kommandon. Det är så. Och man får gärna säga, så fort man listar något på skärmen ska jag säga att jag får se 2% av det jag vill se och 98% saker som jag egentligen inte alls är intresserad av, och det bara egentligen kladdar ner det. Ni har säkert sett det, jag tycker väl att det är lite så med alla IPv6-tunnlar som Windows drar igång. IP-config blir helt förstört. Allt intressant står högst upp. Och det funkar fortfarande inte. Så jag får bara en massa tunnlar som jag inte tycker jag har så här speciellt mycket nytta av. Det är klart att det går att få igång det, men i värsta fall så blir så att säga, skärmen blir full av en massa saker som gör mig lite förundrad. Det här är allt att det kommer att pratas om mer på eftermiddagen också. Det här är ju också annorlunda IPv6, hur vi kommer börja jobba med den här kedjan av header, eller headrar. Två protokoll i sig blir ju en utmaning att hantera det på internet. Jag tror inte man riktigt hade förstått hur komplext det här skulle bli. Jag vill peka på några extra grejer jag tycker man kan titta lite grann på. Och här får gärna publiken delta och säga kloka saker också. Om ni tycker att ja, men det där, Håkan, det där är ju jättelöst. Om man kör option 82 i DHCP. Alltså den här möjligheten att skicka med vilket portnummer som man satt på och därigenom styra så att man får en viss IP-adress hela tiden. Den vet jag ganska många som tycker att det här vill vi absolut ha, och det har jag inte sett att någon har fått till IPv6. Men jag kan ha fel. Det var ingen som slår ihjäl mig direkt i alla fall. Ja, Mikael. Det finns. Ja, vad skönt. Nej, för det har varit trist läge annars. Bra. Och Mikael, jag jobbar inte här med någon speciell hårdvara, utan han är en god människa som allmänt hjälper oss bara.
Ja, då hoppar vi på Mikael sen och frågar vilka tillverkare som har sett till att det funkar nu. Om man har lite sådana här wake on LAN-funktioner och då mäckar till lite grann kanske med ARP-cachen så att den inte ska tajma ut lika fort. Ja, alltså ARP-cache är ju, det finns ju inte det begreppet, utan nu pratar vi neighbor discovery. Och här får man brottas lite med manualerna och på internet för att försöka förstå hur ska vi försöka få sådana här funktioner att funka igen. Jag skulle inte bara säga gracious ARP, utan om man gör fiffiga saker med ARP, ja, ARP är ju borta. Alltså gör det som tillverkare eller som i skript och lite annat, gör fiffiga grejer baserat på ARP, ja, det är, titta på det igen, gör på något annat sätt. För att tigga om riktigt mycket stryk ska jag säga, alla projekt jag har jobbat i som jobbar med virtuella maskiner får alltid någon slags problem med virtuella maskiner. Jag vet att jag har kollegor som säger emot mig, men jobbar vi då, och då är det ofta, jag betyder inte alls att det funkar jättebra om man jobbar högt upp i applikationer och databaser, men jag som jag ofta jobbar med IP-adresser och annat tycker just att det där brukar alltid bli mäckigt med interfacen och det blir alltid något konstigt. Och med IPv6 så tror jag att vi kommer att se, även om den virtuella maskinen stöder IPv6 och alla applikationer stöder IPv6, så skulle jag nog höja lite varningens finger. Kolla att det där lirar ordentligt innan ni sätter igång. VLAN och sammanslagning med interface lite, skulle jag säga, är lite samma sak. Krydda det med lite virtuella maskiner. Så. Mm. En sak som jag själv tycker har blivit väldigt annorlunda de senaste åren också, det är ju att det här är egentligen häftigt hur bra det funkar, men alltså IP-miljön har blivit rätt krånglig. Förut så hade man sin internetanslutning, man hade en router och en brandvägg, och sen så, eller så slog man ihop det och hade en router slash brandvägg. Men i alla fall, idag har vi en IP-miljö som faktiskt är ganska krånglig. Och folk kräver ju glada, pigga, snabba svar. Håkan, kommer det här funka eller kommer det inte att funka? Och då kan de sitta i en miljö som ser ut något sånt här. Vi har våra konsulter ute hos kund. De sitter så att säga då remote. Kunden har ju inte allting att säga, utan de här grejerna ute i molnet. Det funkar alldeles utmärkt att ha affärssystemet där och sitta här och jobba. Det är jättebra. Så ska man skriva ut lokalt, ja, då får man lura affärsapplikationen där och tro att den här skrivaren här nere hos kunden är lokalt ansluten. Ja, det börjar funka ganska bra. Och så lägger man då på dessutom att de har ett VPN till To the Point eller Better IT där jag sitter. Ja, då börjar det bli ganska mäckigt, för då blir det svårt att svara på. Kommer detta att funka eller inte, Håkan? Ja, det beror på liksom hur funkar den här VPN-programvaran, för i värsta fall kommer den tro att du sitter på jobbet nu fast du sitter hos kund och lurar skrivaren. Ja, nej, jag gör inte så. Och så ska man då, ja, och så ska vi köra IPv6 nu också. Ja, det där blir spännande med en broadcastande skrivare och hej och hå. Vad kan man göra åt det här då? Ja, ingenting. Jag menar, folk vill ju jobba på det här sättet. Och vi har de här gamla skrivarprotokollen som funkar, som är broadcastiga i botten. Vi måste ju göra det annorlunda i så fall. Det kommer ta lite tid. Det finns ingen skäl till att inte börja bara för det. Så vad har jag egentligen sagt då, lite skotskt här och på ett annorlunda sätt kanske? Wireshark, bara att sätta igång. Den hanterar och förklarar mycket för er. Funkar alldeles utmärkt. Vi kommer behöva, alltså IPv6 och IPv4 är ju ganska likt, men det finns ju några grejer som skiljer sig åt. Och ett ganska bra sätt att förstå det är ju såklart dunka in Wireshark och titta hur, till exempel här med solicited node var väl en sån här grej som jag äntligen tyckte jag faktiskt förstår om man stoppar in Wireshark. Nu är den mekanismen, den funkar så bra så man kanske inte bryr sig om den, men den kan vara kul i alla fall. Se upp lite med sådana här överfiffiga saker som på förra bilden. Det här blev lite grann en upprepning av vad Jörgen sa också då. Det finns ju inget problemfritt alternativ, för det brukar alltid dyka upp. Jag håller en del IPv6-kurser också. Och då tycker man, ja, men det är som sagt, de här som har stora nät, de måste ju lämna tillbaka dem. Kan vi vänta lite till? Eller kan vi inte mäcka lite IPv4-headen? Det vore ju mycket enklare. Vi har ju lite grejer där som inte används. Ställ om en nolla till en etta där så får vi ju liksom i alla fall dubbelt så stort adressutrymme. Men det är ju en lösning som inte är bakåtkompatibel, så det finns inget problemfritt alternativ.
Jag tyckte också att det var lite intressant när Isak gick ut och frågade 2009 apropå det här med att dela tillbaka, lämna tillbaka adresser. Ja, tyckte, det är en väldigt vanlig invändning. Men problemet är ju att alla tycker att någon annan ska lämna tillbaka adresser. Vi kan ju inte lämna tillbaka våra adresser för det är så intimt förknippat och vi har hårdvarulicenser som bygger på IP-adresser och så vidare. Någon annan ska lämna tillbaka adresserna och då är vi ju, det är lite intressant hur svårt det här är att lösa faktiskt apropå andra utmaningar som mänskligheten står inför. Någon annan får lösa problemet, vi kan inte göra det just nu egentligen. Så, det var allt jag tänkte säga. Tack så mycket för mig och har ni några frågor får ni gärna hoppa på mig. Jag har lite fler inspelade exempel kring IPv6 och Wireshark, det är inga problem så. Men som sagt, det här var en liten light-variant bara. Ja. Jag har en kommentar bara på det här med hopplimit och att man kan, nej sorry, inte hopplimit, på M2 när det inte går att fragmentera. Och då sa det att det var nytt i IPv6 att man kan få veta hur stor MTU är. Men det har ju funnits sedan MTU Discovery kom 1990 i IPv4 också. Då la man till ett fält i ICMP and Reachable Headen bara. Så det, okay. Det har funnits hela tiden. Ja. Och du släpper in de ICMP-paketen på Tele2? Ja, duktigt. Det är nämligen annars det vanligaste problemet. IT-säkerhetsavdelningen stänger av all inkommande ICMP och då även PathM2. Ja. Har vi några fler frågor? Om inte annars så tackar vi Håkan. Tack så mycket.